Ja, men för det första är det ju otroligt smart att vara Apple hos en inkubator ett tag. Som Peak. Alla jobbar väldigt företagsnära med de här höginnovativa bolagen. Ja. Sveriges framtid. Att världen skriker efter svensk innovation. Vi har ett fantastiskt fint varumärke. 95% av vår export som går utanför Europa är patentintensiv. Och vilka bolag är det som har de här immateriella tillgångarna? De nya bolagen. Jag vet att Peak Innovation, de har mentala coacher också. Först i landet med det faktiskt. Och jag vet att politikerna tycker att det är skitjobbigt när vi säger det här. Men just nu står vi inför en katastrof. Ja men hej och välkommen till podcasten Jämtopia från Peak Innovation. Vi är på vår business. Det är april och framför mig har jag dig, Stina Lantz. Hej. Hej! Berätta själv vem du är och vad du gör för någonting. Jag är faktiskt en norrländska i hjärtat. Okej. För jag är född i Sollefteå. Så där. Jag brukar alltid försöka dra den så fort jag är i de här trakterna. För då blir man lite bättre mottagen. Ja, själv. Ja. Men idag är jag vd på SISP, som är Sveriges inkubatorer och Science Park. Så vi är 63 medlemmar från norr till söder. Alla jobbar väldigt företagsnära med de här höginnovativa bolagen. Ja. Sveriges framtid. Hur många medlemmar har ni? 63. 63. Mm. Ja. Hur många personer är inblandade, vet du det? Det vet jag. Vi har faktiskt ungefär 350 affärsutvecklare Okej. i Sverige som jobbar hos våra medlemmar. Och de jobbar i sin tur med ungefär 7000 bolag. Det låter stort. Det är stort. Ja. Det är stort. Ja. Ska jag säga att Sveriges ekonomi är faktiskt ganska mycket uppbyggt av de mindre bolagen. Ja. Och Peak Innovation är väl en del av SISP? Absolut. Ja. Då vet vi det. Hur länge har du varit chef över hela paketet? SISP är ju, egentligen är ju inte, jag är inte chef över ett helt paket. Det är snarare hela paketet som är chef över mig. För vi är en medlemsorganisation. Så Peak är ju en av mina chefer. Okej. Som ger mig ett uppdrag att det här ska vi driva. Vi måste driva framåt för Sverige. Men jag har varit vice vd och vd nu då i ungefär 2,5 år. Ja. Vad var det som fick dig att landa i det? Att tacka jag till jobbet? Ja. Du, det var faktiskt inte helt enkelt. För jag är själv entreprenör i själ och hjärta. Och det här är ju, nu jobbar jag för väldigt många entreprenörer och entreprenörskap. Istället för att jobba liksom en egen entreprenörsresa. Ja. Men det är väl just det. Att kunna få vara med och påverka utvecklingen för väldigt många entreprenörer. Det var det som gjorde att jag tackade till jobbet. Ja. Men när du var egen entreprenör, vad gjorde du då? Och jag har gjort massor med olika saker. Men främst inom digitalt, tech, kommunikation, alltså ICT. Den branschen. Mycket inom business to business, medtech och sånt. Skalat bolag, gjort mycket internationella affärer. Okej. Och vi ska prata lite grann om hur man gör när man skalar upp ett bolag så det blir globalt. Eller vi kan kasta oss över den frågan på en gång. Hur gör man egentligen? Kund. Ja. Kund, partner, kundpartner, kundpartner. Ja. Det låter ju enkelt. Nej, det är inte alls enkelt. Nej. Absolut inte enkelt, men det är det absolut viktigaste. Och det gäller ju att också börja väldigt tidigt. Och det här är även, det är inte bara vi som jobbar med startup som tycker det är bra att de ska ut tidigt. Sverige är ett väldigt litet land. 95% av vår export som går utanför Europa är patentintensiv. Det vill säga, det är liksom våra immateriella tillgångar. Det är där vi verkligen tjänar pengar på vår export. Och vilka bolag är det som har de här immateriella tillgångarna? De nya bolagen. Det är där våra liksom nya innovativa superinnovationer finns. Och statistiskt sett så är det så att ju tidigare du tar din första kund på en internationell marknad, desto större är sannolikheten att du faktiskt går från startup till scale-up. Så den här mekanismen är superviktig. Sen är det ju så att ett väldigt litet bolag kan ju kanske inte leverera till en internationell kund från dag ett, såklart. Men det man ser är att ju snabbare du får den typen av relationer och blir van vid att prata med målkunder, även om kanske kunden inte blir realiserad förrän om ett par år, när du faktiskt kan sätta en produkt i händerna på dem. Men ju tidigare du kommer in i den här typen av dialoger och skaffar den här typen av partnerskap, desto större blir sannolikheten att det går från startup till scale-up. Och det är ju scale-up-läget, det är då vi börjar räkna hem investeringen för Sverige.
Det är då du anställer många, det är då du börjar med exportaffärer och så vidare. Så att det här är superviktigt. Man kan ju tänka sig som en startup-entreprenör att man behöver lite skolning i just de här bitarna. Hur sköter jag mina kundkontakter? Hur gör jag när jag förhandlar? Absolut. Vilka vägar ska jag gå när jag pratar med investerare och så vidare? Absolut. Man kan ju liksom brinna för sin idé och sin produkt. Ja. Sen stöter vi på kanske det som är ett kanske klassiskt problem i startup-världen. Ja. Så hur hanterar man det? Men för det första är det ju otroligt smart att vara till exempel hos en inkubator ett tag, som Peak. Ja. Och även efter du har lämnat kanske inkubatorn så är det fortfarande himla bra att vara liksom i ett sånt nätverk. För det är där du har andra, du behöver ju draghjälp. Du kan inte bygga ett företag isolerat, det funkar inte alls. Så det är här du hittar stödet? Ja, men du hittar både stödet, men du hittar också nätverket, du hittar inspirationen, du hittar liksom, som en entreprenör har man ju ganska många dåliga dagar också. Ja. Men nästan alla dagar är ju fulla av ganska jobbiga saker som du hela tiden behöver tackla. Och att då ha draghjälp av att känna att det finns fler som är i min situation, och man tipsar varandra, man hjälper varandra och sen skapar man förebilder och sådär. Det är otroligt mentalt viktigt. Ja, så att sitta lite grann i samma båt. Att sitta i samma båt, precis. Jag vet att Peak Innovation, de har mentala coacher också, först i landet med det faktiskt, för att kunna hantera en sån som mig som kanske då skulle driva en startup någon gång när jag blir lite låg eller när jag känner att nu stöter jag på väggen här lite grann. Ja, men det är jätteviktigt. Ja. Det där, jag tror att vi kanske är lite sämre i Sverige på att se till individens hälsa under en startupresa än vad man är. Till exempel i USA är det ju jättevanligt att du har samma coach som kan coacha dig i företagandet som faktiskt coachar dig som person i ditt företagande. Ja. Så att det är klart att det hänger ihop. Varför är det så extremt viktigt om vi uppehåller oss vid det lite grann? Ja, men alltså att bygga ett bolag, ett maraton. Ja. De allra flesta som startar ett företag vill ju se det växa. Att starta ett höginnovativt bolag och komma till tillväxtfasen, det tar ju mellan 10 till 15 år. Och så är det. Det är alltså, du investerar ju en 3/4 av ditt yrkesverksamma liv tills du kommer till den här tillväxtfasen. Där du faktiskt kanske kan, då har du liksom en verksamhet som du förhoppningsvis har lämnat över till folk som älskar att driva det operativa och så vidare. Man kan säga 10 till 15 år generellt. Det är väldigt generellt. Siffror som visar det. Ja, absolut. Sen är det klart att det finns udda fåglar i det här. När du har liksom en kanske väldigt snabbrörlig konsumentprodukt som är 100% digital, då kan det gå snabbare. Men har du till exempel en business-to-business-affär där du kanske till och med har någon hårdvara eller någonting som behöver produceras och så vidare, det tar tid. Ja. Hur ser statusen ut då för Sveriges del när det gäller startupen? Är vi hållbara globalt liksom? Ja, vi har en fantastisk startup-skatt. Vi har en otrolig startup-scen i Sverige. Och det är både entreprenörer som kanske kommer från yrkeslivet och kommer på att men vänta nu, jag skulle kunna göra det här, vi gör det här stora företaget mycket smartare, mycket bättre, eller inom sjukvården eller sådär, starta företag. Men sen har vi också en stor del som kommer från universitetet. Alltså forskningsresultat, där vi ser att men okej, hur ska Sverige kunna tjäna pengar på all de pengar vi plöjer ner i vår forskning? Det är också att bygga startups av det är också en otroligt bra affär för Sverige AB. Så jag skulle säga att vi ligger väldigt bra till när det kommer till nyskapande, alltså nystartande av innovativa startups. Ungefär 2,2% av alla småföretag som startas årligen är innovativa startups i Sverige. Så där ligger vi väldigt bra till också i en liksom jämförelsekontext. Det låter ändå som ganska många företag. Ja, det blir ju ganska många företag. Det skapar ju några 100 000 företag varje år. Ja, precis. Ja. Men däremot så har vi lite utmaningar när det kommer till att gå från startup till scale-up i Sverige. Om du ger oss liksom en liten överblick över utveckling och trender som du observerar. Vad ska det vara för någonting då? Jag måste säga de positiva trenderna. Det är väl att svensk hållbarhet går rätt bra. Vi ser starka investeringar i våra hållbarhetsstartups. Tyvärr är det kanske inte, det är väldigt några stora som tar lejonparten av pengarna. Okay. De mindre bolagen har det tuffare just nu med kapitalanskaffning och så är det ju rakt över. Men det hänger ihop med de dåliga tiderna vi befinner oss i. Så är det ju. Allas pengar har ju krympt. Det finns mindre pengar på marknaden att röra sig med och då blir man ju mindre riskbenägen.
Men vi har en fantastiskt fin startup-scen, så att det är inte så att bolagen saknas inte, de finns där. Men hur kan man tänka då som startup? Om vi vet att investerarna är mindre riskbenägna. Vad ska strategin vara? Ja, men jag skulle säga, alltså, jag tror att man behöver förstå att just nu kanske man inte ska ha lika bråttom. Du ska inte bara sikta på rundor, alltså ganska täta rundor, utan se till att hålla ut längre och framförallt gå på kundspåret. Se till att få så mycket validering som möjligt. Även om produkten inte är klar, så involvera potentiella kunder tidigt i utvecklingen och ha den typen av starka samarbeten. Okay. Att fortsätta men ändå rida ut tills saker och ting vänder. Precis, och jag kan tycka att kundfokus är inte så himla dåligt. Vilken konjunktur vi än befinner oss i. Så är, liksom, det är någonstans här, ska företaget bli bärkraftigt, då behöver du en köparsida av vad du än säljer. Så att foka på kund. Så även om kunderna kan verka avvaktande eller till och med inte är intresserade, så kanske de lägger det på hyllan men har en blick på det för framtiden. Så kan det absolut vara, men man kan ju också tänka sig att man tar in kunder i liksom utvecklingsråd, att man kopplar in dem även fast de kanske inte köper just nu, att de faktiskt är med och ger konkret input. Alltså att du behåller dem nära, den typen av kundrelationer, och speciellt när du är ett tidigt bolag, för då kanske du inte har en produkt som är så klar så du kan sätta en prislapp på den. Men ha den där logiken, att ha kunden nära från början, det är jätteviktigt. Ja, okej, så är tiderna nu. Om man tittar på möjligheter då, för i dåliga tider om man säger så finns det också möjligheter. Vad tänker du kring det? Ja, men det är väl nästan kundfokus. Vi är tillbaka på kundfokuset. Ja, men jag tror det verkligen. Ja. Eller jag är helt övertygad om det. Och sen tänker jag också att man ska inte underskatta möjligheten till exportaffärer nu. Okay. För att världen skriker efter svensk innovation. Vi har ett fantastiskt fint varumärke. Jag träffade en entreprenör här för några veckor sedan bara. Han har ett AI-bolag, de har startat från Chalmers, heter Viking Analytics. De har tagit hem 3 kunder i 3 olika länder i Latinamerika. Okay. Nästan i princip bara på distansförsäljning. Det är rätt intressant. Vad är det som gör då att vi är så attraktiva? Ja, men vi har ett väldigt fint innovationsvarumärke och vi har ett kvalitetsvarumärke. Så det kan man verkligen använda som svensk startup ute i världen. Och kanske inte bara titta på Europa heller, utan titta på Indien, titta på Latinamerika. Det är jättespännande marknader och vi är faktiskt ganska billiga där, i och med att vi inte har euron. Så är det lite faktiskt, det är ju liksom både fördel och nackdelar. Så du vill inte se att vi går över till euron då? Just nu har vi inte euron, jag tror inte vi kommer gå över till euron på ett tag. Så det gäller ju att dra nytta av de fördelar vi har med att vi har svenska kronan. Ja. Medlemsföretagen då, om man tittar på dem då, vad tror du betyder att man har den här samverkan eller medlemsorganisationen, att man har hela det här paketet i ryggen när man är i farten? Ja, det betyder jättemycket. Vi jobbar ju otroligt mycket bland våra medlemmar med till exempel alltså nätverksbyggande och lärande. Så vi hela tiden pushar varandra att bli mycket, mycket bättre i det vi gör. Och i det här också så hjälper vi varandra med bolagscasen. Ja. Vilket gör att är du med till exempel i Peak då här. Peak har ju relationer till hela Sverige. Vilket gör att du inte behöver som bolag begränsas till bara liksom ekosystemet är här. För det kanske inte är här den bästa kunden eller den bästa investeraren finns. Och då hjälps ju vi åt. Och det här måste vi göra hela tiden. För Sverige återigen, vi är väldigt små. Ja. Vi måste jobba tillsammans. Vi är små men vi står oss bra globalt på startup-scenen. Ja, vi står oss klart. Men tyvärr så finns alltid ett men. Exportsiffrorna för småbolagen har faktiskt sänkts. De har minskat och de minskar ganska stadigt. Så att vi måste vara jätteduktiga på att uppmuntra startupbolagen att våga titta internationellt tidigt. Så det är en nyckel? Det är en nyckel. Ja. Nyckel för tillväxt sen. Och innovation och tillväxt, alltså tanken är att du ska skapa tillväxt. Vad tänker du kring det då, när vi befinner oss där vi gör just nu? Jag skulle väldigt gärna önska att våra politiker såg de här bolagen i ett annat ljus. Det är väldigt många länder runt om i Europa och i världen som gör mycket starkare insatser för nystartade företag än vad vi gör i Sverige. Okej, vad skulle du vilja se då? Ja, men till exempel en väldigt, tycker jag, lågt hängande frukt borde ju vara att vi hade ett startup-visa. Om du startar ett företag i Spanien och vill anställa en utvecklare till exempel från Indien, då får de komma in
på 14 dagar. Det är garanterat. Mm. I Sverige tar det 1,5 år. Alltså man vågar inte ens försöka rekrytera arbetskraft utom Europa när man är startup-grundare. Men är det här den typen av frågor som du driver? Ja, absolut. Lobbar du för det, liksom påverkansarbete och sådana bitar? Absolut. Det här är, vi driver ganska många frågor kopplat till just startup-tillväxten. Vi släppte en rapport i november som ligger på vår hemsida sis.se där vi just har gjort en genomlysning av vad gör andra länder och vad behöver Sverige faktiskt ta tag i Och och där göra. ska ni gå in och läsa. Absolut. Ja. Men lyssnar makthavarna då? Ja, men jag tycker det är både och. Ja. Det är ju fortfarande, vi har ju fortfarande andra problem i Sverige också. Tyvärr så tycker jag att den politiska opinionen går lite för mycket åt de andra problemen och inte riktigt ser de här problemen. Samtidigt kan vi lösa några av knutarna som finns för entreprenörer idag. Det är där vi bygger för framtiden. De andra problemen är ju lite mer så här reaktiva. Ja, men till exempel, det finns en massa olika exempel på att man försöker släcka bränder. Men man kan ju inte bara släcka bränder, man måste ju också våga satsa. Ja, vara strategisk. Att vara strategisk, och precis. Och kunna se, var ska Sverige vara om 5 år? Då behöver vi göra de här sakerna. Och då är bland annat en sak att vi måste göra det lättare för företagen att växa. Och de kan inte växa. Det finns några saker, såklart. Kapital, kunder, kompetens. Alltså du behöver kunna till exempel rekrytera. De 3 K:na. De 3 K:na. Är det så ni kallar Väldigt det? enkelt, eller hur? Är det så ni kallar det? Nej, vi har faktiskt 6 K:n i rapporten. Okej. Vilka är de övriga 3 då? Krångel. Ja, men just regelkrångel. Vi har också så här, jag har exempel på bolag som har haft en kundorder men behöver vänta 1,5 år på miljötillstånd för att installera det på den här kundordern. Okej, för då är det någon myndighet eller något offentligt som också behöver... Ja, men exakt, precis. Så att det finns mycket vi kan göra smidigare och snabbare. Ja. Men det är också viktigt med regelverk och lagstiftning och tillsyn och sådana saker. Men du vill att man ska snabba på processerna helt enkelt? Ja, men alltså vi har ju väldigt mycket av lagstiftningen kanske också stiftat kanske på 70-talet. Vart fanns AI då till exempel? Ja, fanns AI då? Nej, typ inte. Lite va? Då var det sladdtelefon. Ja, nej men exakt. Så att problemet är att vi inte är tillräckligt snabba på att se över regelverken i takt med att saker och ting händer på marknaden och nya tekniker kommer. Det är det som gör att till exempel för miljötillstånd, de som ska bedöma miljötillståndet, det finns inget att luta sig tillbaka på. Så det blir liksom nyutredningar för varje ny grej. Men kan det vara så, jag bara spekulerar nu, vill vara tydlig med det, men att när utvecklingen och omställningen går så himla fort så hinner inte makthavarna med och då blir det lättare att reglera än att säga okej. Ja, visst. Av kanske trygghetsskäl eller säkerhetsskäl. Ja, eller så. Och så kanske man också missar så här, för det här kan ju vara liksom små regelverk som man verkligen inte har uppe på den nationella agendan, men som ställer till det jättemycket. Och man kanske helt enkelt inte känner till hur stora problem de här sakerna är. En annan sak som jag tycker mig se väldigt ofta är att när man diskuterar nya policies så finns det väldigt mycket motparter från näringslivet i rummet. Men det finns väldigt sällan motparter för de minsta nystartade företagen. Och då missas ju det perspektivet helt och hållet. Okej, men hur kommer man åt det problemet då? Jag tror att vi behöver vara mycket mer inbjudna. Både på regional, kommunal och nationell nivå. Okay. Så vi kan ju det här. Vi jobbar ju med de här bolagen dagligdags. Vi ser deras utmaningar och vi kan adressera det. Ja. Om du fick rulla på lite grann med några såna här visioner framåt och det här skulle jag vilja se mycket mer utav. Vad skulle det vara för någonting? Ja, men för det första som jag sa, vi behöver göra det mycket lättare för bolagen att rekrytera, såklart. Vi behöver ett mycket kraftigare stöd till export i tidiga faser. Ju tidigare ett bolag får sina första exportrelationer, desto större blir sannolikheten att de blir ett uppskalat bolag och kan börja liksom tjäna pengar åt Sverige och AB. Och sen är det faktiskt pengar. Och jag vet att politikerna tycker att det är skitjobbigt när vi säger det här. Men just nu står vi inför en katastrof. Vinnova har ju fått en minskad budget, vilket betyder också att man skär kraftigt då till exempel på finansieringen till inkubatorer i Sverige. Och någonstans ser vi ändå statistiskt att bolagen som får det här företagsutvecklingsstödet så här tidigt, de växer betydligt mycket snabbare än bolag som inte får det. Vi kan prata om 3 faktorer, vilket är det är otroligt bra och det är viktigt. En annan jätteviktig sak som inkubatorerna gör är att de är skitduktiga på jämställdhet. Och vi ser också då att andelen team som är mixade och kommer från inkubatorerna får otroligt mycket mer pengar än mixade team
liksom om du tittar på det stora riskkapitalet generellt. Och där är det så stor skillnad som att 54% av inkubatorbolagen som tar in privatkapital är mixade team. På nationell nivå så är den där siffran ner på 7%. Okej, men med mixade team då menar du män Jämställt och kvinnor? företagande. Jämställt företagande. Precis, jämställt företagande. Ja. Och det vet vi ju också. Ska vi bygga liksom ett bra företagande för framtiden så behöver vi faktiskt ha lika många kvinnor och män. I ägarrummen, i styrelserummen och i bolagen som levererar. Ja. Sverige brukar ju kalla sig själv världens mest jämställda land. Ja, men den utvecklingen går ju tyvärr tillbaka bakåt just nu också. Ja. Och att skära ner på de strukturer och de stöd som finns som faktiskt fixar det här med jämställdhet som man har valt att göra nu. När man krymper och stryper pengarna till exempel Vinnova. Det går ju ännu mer bakåt då. För det här är ingenting som kommer självregleras. Det här är saker som vi faktiskt måste jobba med systematiskt. Men det kommer väl en vårbudget snart? Ja, vi hoppas på den va? Ja, Sen finns det en höstbudget också. ja det gör det också. Ja, precis. Så kommer nästa vårbudget och Sveriges finanser. Men det här är bråttom. Ja. Det går inte att vänta hur länge som helst. Så att vi Och hoppas på vårbudgeten. Är det igår eller? Nej, alltså Vinnovas stora nedskärningar börjar gälla för årsskiftet. Okay. Så att ska man fixa till det här så att inte många av våra medlemmar till exempel faktiskt försvinner och hela deras arbete då läggs ner och vi får färre jämställda startups i Sverige. Då behöver man absolut senast sätta en ökning i höstbudgeten. Ja, och gärna öronmärkta pengar i den ökningen som ska gå till just startups och deras ekosystem. Det är 3,5 månader in på nya året och effekterna har ni redan då sett vad gäller nedskärningarna på Vinnova. Ja, vi börjar se effekterna ganska tydligt, men de kommer ju träda i kraft från årsskiftet. Men vi har gjort en stor konsekvensanalys av det här som också finns på sis.se. Ja. Och den har då politikerna fått ta del av? Absolut, självklart. Ja. Vad får ni för svar? För man vill ju oftast ha det. Ja. Men jag har all respekt för att man har en otroligt stor uppgift som politiker idag. Vi har stora utmaningar i Sverige. Så att man blir lite yrvaken för vi tror att vi är så himla bra på entreprenörskap och startups. Vi vet inte riktigt om att det finns utmaningar vi behöver adressera och lösa. Men jag tycker att vi börjar se mycket mer debatter, mycket så här interna debatter i partierna men också i interpellationsdebatter och så vidare kring de här frågorna. Så vi ser att det börjar lyftas på många olika sätt, vilket är väldigt, väldigt positivt. Men sen hur det här ska lösas, jag tror just nu har vi en regering som tittar väldigt, väldigt mycket på regelförändringar snarare än finansieringsstöd. Men jag tror att finansieringsstödet får vi inte glömma. Och speciellt tittar vi på finansieringsstödet så är det också väldigt orättvist på den europeiska inre marknaden. För att många andra länder i Europa ger ut betydligt mycket mer pengar. Så det bara går till Danmark. Så finns det otroligt mycket mer pengar för startups än vad det finns i Sverige. Finns det, kanske man tycker att vi håller oss bara vid negativa frågor, men det finns ju alltid effekter och de måste vi våga prata om. Jag tänker lite grann, finns det risk eller ser ni att svenska startups liksom är beredda att lämna landet? Ja, absolut. Ja. Träffade ett bolag bara också för någon vecka sedan som berättade för mig och där blev jag faktiskt förvånad över. Han bara, jag funderar på att dra till Italien. Ja, 17 anställda inom automotivsektorn. Ja, 17 anställda som försvinner från Sverige. Det är framförallt just nu är de 17 anställda men förhoppningsvis om 2 år så är de 50 anställda. Alltså det är ju tillväxttakten i de här bolagen är superhög. Ja. Så jag sa, men varför just Italien då? Jo, men då har de infört någonting så att om du väljer att flytta från ett annat EU-land in till Italien så får du halverad arbetsgivaravgift i 5 år för hela personalstyrkan. Det är väl klart, då räcker ju pengarna jättemycket längre. Så. Okej, det låter som stora utmaningar. Trots att Sverige är stora på startup-scenen. Precis, vi har ändå faktiskt otroligt mycket möjligheter också. Det gäller bara att nu att vi måste se de här möjligheterna och vi måste fortsätta boosta de här möjligheterna. Om du fick lägga några avslutande ord här i Jämtopia, vad skulle det vara? Jag skulle vilja lägga orden då till att credda er för att företagandet, vad var det jag läste, var det i morse som företagarna publicerade att det faktiskt just Åre här runt där vi är så startas det flest företag per capita. Det är ju coolt, eller hur? Det är coolt. Så ni gör ju någonting som är väldigt spännande i regionen som jag tror att väldigt många andra regioner behöver lära sig väldigt mycket mer av. Så det kanske var en fråga till dig snarare än ta. Nej, alltså jag tror att du får fråga Peak för jag är som inhyrd. Jag frågar Peak. Men, men precis. Jag tittar ju på gänget som är här och de ser ju glada ut såklart. Och är det nyheter för er eller? Nej.
Ja. Ja. Ja, men ändå bra Precis. cred. Ja men det är jättehäftigt. Ja. Ja, men det är ju jättehäftigt. Och det visar ju också att liksom, man måste inte vara i storstan för att få saker att hända. Nej. Och det här måste vi hela tiden ha med oss. Sverige är hela Sverige. Ja. Och Och Åre är en smältdegel av innovatörer, idéer, verkligen. kraft Ja. och entreprenörskap. Ja men så är det. Ja. Mm. Kul att träffa dig. Jättetrevligt Tack att så vara här. mycket för att du ville vara med. Tack så jättemycket. Ha det själv. gott.